Ture, svängen och Kare, 100 meter till start. Start, lopp är 4. Nummer 4, J.J. Hannevik, som är snabbast ut mellan hästar, kommer nummer 10, Mörkrons Lavendel. Det kan lopp för nummer 3, Alea Mid. Alla par utvändigt, sedan nummer 6, Merkur vann. Mörkrons Lavendel är främst. Så avancerar nummer 6 med kurvagn via tredje. Mellan hästar är det nummer 7 hos Dr. Train. Fjärde hästar sedan nummer 4, J.J. Hannevik. Utvändigt är nummer 8, Flamboyant. Följs av nummer 1, Borups Hilde. Vi öppnar 500 meter på 1.13,2. Det är nummer 10 Mörkrons Lavendel och nummer 6 med kurvagn som är främst. 6 med kurvagn är på väg att överta. Följde nummer 10, Mörkrons Lavendel. Lång lucka till tredje, som är nummer 4, J.J. Hannevik, med nummer 7, Who's Up the Train utvändigt. Följs av nummer 1, Borups Hilde, i par med nummer 8, Flamboyant. Följs utvändigt är nummer 9, Broadway, Carl. 6, med kurvagn i ledning, följde nummer 10, Mörkrons Lavendel. Varvet på 1.14,3. Avancerar nummer 8, Flamboyant. Utigenom den kommer nummer 3, Alea Mid i spåren. Det är nummer 6, Mercur Vang i ledning, följd av nummer 10, Mörkrons Lavendel. Därefter först andra spår nummer 3, Alea Mid. Tredje invändigt för nummer 4, J.J. Hannevik. By Tuma. Det är fortfarande nummer 6 med kurvagn som leder och öppnat 1500 meter på 1.15,5. Sex med kurvagn. Först andra spår nummer 3, Alea Mid. Utvändigt om sig nummer 2, Cover by Tuma. Invändigt är det sedan nummer 10, Mörkrons Lavendel som fjärde. Efter det spåren. Nummer 8, Flamboyant, följd av nummer 11, Stalville Vareko. Det är nummer 6, Mercur Vang, som är ledare, följd av nummer 3, Alea Mid. 6, Mercur Vang av Chalkdeppe, det här kommer att vinnas av Staffan Nilsson, följd av nummer 3, Alea Mid. Tredje mål då, nummer 8, Flamboyant. Diskvalificerad häst nummer 7, Who Stops the Train, Anja Larsen.